Jag läser episteltexten ifrån första Johannesbrevet. Älska inte världen och det som finns i världen. Om någon älskar världen finns inte faderns kärlek i honom. Ty det som finns i världen, vad kroppen begär, vad ögonen åtrår, vad högfärden skryter med, det kommer inte från fadern utan från världen. Och världen förgår med sina lockelser. Men den som gör Guds vilja består för evigt. Låt oss be. Gud, vår skapare, allt gott är en gåva från dig. Lär oss att använda allting efter din vilja och inte klamra oss fast vid vårt eget. Fyll våra hjärtan med din kärlek så att den får styra våra liv. I Jesu namn. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Mm.